läget. Jag är väl bara ute och glider lite med V8. Tror att det här säkerligen blir kanske sista vändan i år med den. Det har inte blivit så mycket längre vändor egentligen i år. Kanske blivit som mest 2-3 mil på sin höjd. Jag tror inte ens jag har kört så långt. Så det är ju så, vissa år kör man mer och vissa år kör man mycket mindre. I år skulle den ju inte ens, jag skulle inte kört med den tanken, men sen blev det ju besiktning på den tidigare, och har ni inte sett den videon så gå in och kika på besiktningsvideon när jag besiktade den här och se hur det gick. Så ja, då blev det ju, när den ändå besiktat så blev det att köra lite grann. Så nu är vi väl mitt i augusti månad och det har varit inte det bästa vädret för körningar, och ja, bilen tål vatten, men jag vill inte köra när det regnar, utan passade på idag var det rätt så soligt och fint väder, så att tänkte att jag skulle ut och ta som sagt en vända, förmodligen den sista i år för bilen. Sen kommer den att få stå några månader, så får vi se vad som blir med den i vinter. Det ligger en hel del som i planering, eller man ska säga, som alltså är tanken att göras. Jag har nämnt det tidigare, det var ju bakaxeln vill jag ju gärna byta utväxling i, och sen är det lite annat smått och gott som jag vill göra med den. Vi får väl se hur mycket det hinns med. Jag har ju turbon med jag håller på med, och den är väl prio på det viset att det är så mycket mer att göra med den, och jag vill få ut den snart. Jag säger inte någon tid, men inom snart framtid säger vi väl. Så att det är härligt att ut och bara glida lite och lyssna på V8-ljudet, mullret i en 240. Så ja. Det är så roligt. Videorna, det är så schyssta kommentarer och trevligt på alla sätt, och så roligt att det bara blir mer och mer folk, och det var en uppmärksam tittare, och det var ju kul, det var ju väldigt hjälpsamt, som hade uppmärksammat i videon med spindelleden där, eller med fjärdebenet. När jag höll på att sätta ihop det så hade jag ju satt dit spindelleden felaktigt. Den skulle vara ett annat håll än vad jag satte den, och det var ju jäkligt bra att han såg det och kommenterade så att jag kunde åtgärda det. Så de andra videorna sen när jag sätter ihop att så är det ju fixat. Så tack till dig. Sväng utanför bilen. Ja, det har vi han. Ja, passa på ut och köra medan det fortfarande är väder, för snart så har vintern kommit snabbare än man tror. Usch. Don't forget.
lite tajt, men det går. Så ser det ut med fästena. Svetsat direkt i rambenet. Utan några kuddar. Bultat i motorfästet. Basic. Och där finns också utrymme. Inga bekymmer. Gott om plats. Ja, det är fantastiskt faktiskt ändå att det finns så mycket utrymme. Kanske ska fundera, vad säger ni? Slänga in Big Block? Nej, jag bara skojar, det är nog lite väl bra. Då måste jag säkert kapa igen och det vill jag inte. Än så länge är den helt okapad någonstans. Så om man nu någon gång skulle vilja återställa den så hade det gått. Jag har inte ens ändrat något för kylan eller fästena eller något sånt där, utan det är ja, vi tar väl ett varv till.